Annette. Jeg kommer fra Danmark. Jeg kunne tænke mig at vide, hvordan kirken tænker på at gøre i fremtiden, for at vores børn de stadigvæk synes, det er et spændende sted at komme. Er det koncerter, er det kultur, eller er det at holde på de gamle værdier, den gamle prædiken, de gamle historier, eller er det en blanding? Hej Annette. Barn er en viktig grupp naturligtvis, och kyrkan har ju alltid arbetat med barn på olika sätt, och det gör man i församlingarna runt omkring där varje församling väljer sitt sätt att arbeta. Det görs väldigt mycket gudstjänster anpassade till barn och familj. Det görs andra sammanhang där man samlas i kyrkorna och lär känna rummet på olika sätt. Kanske med sång och rytmik, och ibland med skattjakter där man får upptäcka kyrkorummet på olika sätt. Så det är någonting som varje församling ställer sig frågan, hur kan vi här jobba med det? På övergripande plan så på stiften så har vi ju medarbetare som arbetar med samordning av olika frågor, bland annat frågor om barn och familj. Så det är en levande fråga som tas på största allvar, och dina förslag är kanske riktiga allihopa på olika sätt på olika ställen.